Ja, men jag tror det, men man får räkna Rosengård. Jag menar, vann förra året och nöjda. Det känns som att de är bra och har lyckats. Men ändå två förluster mot Linköping. Det är klart, det där vill man ändra på som spelare. Så det tror jag att man har med sig, att man känner att det är ändå ett lag som man vill visa att man kan, faktiskt kan slå. Och vad tror då Malin och Daniel om inledningen på den här Supercup-finalen? Du med, nu hör jag det. Det får du svara på. Vad tror du om inledningen på matchen? Nej, jag håller med Hanna. Jag tror att det kommer bli Rosengård som tar tag i taktpinnen. På hemmaplan är de ju starka. Och att Linköping kommer att försöka jobba lite med omställningsspelet. Som de brukar göra på ett väldigt bra sätt. Mm, de har kommit in. Fick vänta någon minut extra här. För att de båda lagen, då, svenska cupmästaren Linköping mot serieettan, nämligen då Rosengård. Det är en intressant match att vänta, och vi har ett intressant år att vänta om inte annat. Det är ju så att det spelas en Champions League-final i Berlin senare i maj, och det spelas ett VM, en turnering som börjar i Kanada, i Vancouver, Edmonton, Winnipeg. Winnipeg kommer vi spela två matcher, en match i Edmonton den 6 juni med en final en månad senare. Så att det är rätt häftigt fotboll att se fram emot. Helt fantastiskt. Jag hoppas att vi är lika glada efter VM också, om man ser det ur svensk synpunkt. Vi kommer att få lite prisutdelning inför den här matchen också. Där Nathalie Persson, den unga tjejen i Rosengård, som verkligen var i huvudrollen också i Göteborg där i finalmatchen förra säsongen som årets Malmö-tjej 2014. Lite kort inför innan matchen. Ett rätt intressant gäng. De är många unga spelare i båda lagen. Det är det, och det är intressant att se hur Linköping framförallt har fostrat unga spelare och fått upp dem i A-truppen. 8 spelare från närregionen. De jobbar på det sättet, och med tanke på hur ekonomiska situationer har sett ut tidigare också, så måste man göra så. Tittar vi på Rosengård så har de också unga spelare. Nathalie Persson fick ju sitt genombrott som du nämnde. Och Musovic i mål, väldigt intressant. Ja, hur ser du på målvaktssidan då? Ja. För att där har du Lengert som kom in förra säsongen, spelade rätt många matcher. Rutin 27 bast. Mm. Och så har du Cecira Musovic som spelar U19-landslaget och Skalle Berling. Vem hade du valt? Jag har inte sett dem i träning. Det har ju Tilly gjort. Men det är ju så här att om man ska ge en spelare som Musovic chans, en ung spelare, måste hon få spela de här viktiga matcherna. Det här är en viktig match, det är en tävlingsmatch hon ska få spela kanske i Champions League. Och hon har en fysik som jag tycker är väldigt bra. Hon är bra på fötterna och hon har en bra karaktär. Så det är härligt att se att hon ges chansen. Vi hörde också Marta i samtal med Max tidigare. Verkar oerhört laddad och vill vinna matcher. Hur tror att hon och de andra storheterna, då, om vi tar ut några stjärnor i lagen här, går in för en sån här match? Inställningsmässigt? Ja, inställningsmässigt alltid 100%. Vinna, självklart. Och de ligger långt fram i sina förberedelser, så att de känner sig goda i fysisk form. Så visst är det en 100% inställning. Och de kommer inte fundera på att de ska gå lite lugnt för att det kommer en Champions League. Det är jag helt övertygad om att de inte tänkt på. Hur vill domare här från Trollhättan? Det är Pernilla Larsson som kommer döma den här Supercupen. Och här ser vi till höger i bild där Nathalie Persson får det här priset och blomster för årets Malmö tjej 2014. Rätt häftigt ändå att få den här blommorna. Jag tycker det är rätt häftigt att de får lira med en sån spelare som Marta, Nathalie Persson. Ja, roligt. Vi kommer få en nationalsång också så småningom. Det är det som, vad jag förstår, också en information som har nått oss i en Supercup-final. Lina Nilsson är lagkapten dessutom i Rosengård den här säsongen. Och så alltså Janne Arndt och danskan som är lagkapten i gästande Linköping som vann med 3-2. Och det är klart att Martin Sjögren tidigare, det kanske, ja, i och för sig det var så länge sedan, men han har nog säkert någonting i bakfickan, för han vet att han kan det här gänget rätt bra. Det kan han. De kan varandra väldigt bra, men om vi ska titta på förra årets matcher så var det ju fasta situationer som avgjorde till viss del. Men visst är det så att de kan varandra på ett gott sätt. De kan läsa varandra, de här tränarna. Ja, ska vi titta till laguppställningarna, eller blir det någon nationalsång? Nu blir jag lite förvirrad här. Kanske inte ska vara så. Vi kollar på laguppställningen och tittar till hur hemmalaget ställer upp i den här matchen. Och då ser det ut så här, och då tittar vi lite extra på nummer 6 i mitten, Malin. Anita Santen. Ja, hon flyttas ju upp nu och ska spela i central mittfältet tillsammans med Gunnarsdottir och Sjögran där på mitten. Hon blir ju jätteviktig. Tänk på hur bra Katrin Schmidt var i har varit under flera år och tagit den här rollen. Asante kommer vara den spelaren som nu kommer få
dels jobba defensivt, men att hon hamnar ju på en position som hon är mer van vid, som hon gillar bättre också. Så att jag tror att de kommer dra nytta av henne på ett bättre sätt i år. Vira Dietel från Ukraina, nummer 8. Då pratar vi Linköping. Det är en ny spelare som vi knappt har sett, 33 år gammal. Ja, hon är en målskytt och forward och kan spela både kant och centralt. Idag får vi se henne centralt. Det är hon som ska ta Nietos roll nu när hon är skadad. Så att spelskicklig, intressant spelare. Det ska bli kul att följa henne. Ja, då kör vi igång Supercupen 2015, tyck vad ni vill om den kuppen, men nu är den igång i alla fall. Och det är en titel på spel. Det är väl härligt. En trippel här. Tävlingsmatchen. Lina Nilsson, högerback, lagkapten i detta Rosengård. Vitklädda Rosengård mot mörkblått som gäller för östgötarna. Som alltså vann med 3-2 förra säsongen i ligaspelet. Emma Berglund, alltså nummer 9, väldigt ovanligt. Sitter jag och funderar på här. Tänkte, vem är det där? Ja, vi upprepar till er när det gäller Linköping. Fridolina Rolfö, René Slegers, Charlotte Rolin är alla på skadelistan. Slegers sen tidigare, där vet vi inte riktigt hur det är med holländskan. Missade ju väldigt många matcher förra säsongen. Och så har vi Claudia Neto, portugisiskan, som är sliten efter landslagsspelet i Algarve där hon spelade i stort sett 90 minuter i alla fyra matcher. Så att hon vilar, och när det gäller hemmalaget så saknas Ramona Backman som har gjort mål i tre raka matcher mot detta Linköping på hemmaplan. Så att det är en lite intressant statistik om inte annat. Så nu blir inga mål från Backman i den här matchen. Kirsten van der Venne heller inte med. Kirsten som finns här också, precis som många andra av dem där. Spelarna som inte kan vara med. Hon fick ju en ny huvudskada i matchen mot Australien där Holland spelade i Cypern Cup. Parallellt med Algarve Cup här förra veckan. Så att det är väldigt många spelare som har varit i fart här när det gäller landslagsspel. Även på U19-sidan hos Kalle Barling. Så finns det en del som har lirat, och då är det mest när det gäller Linköping. Här har ni Sjögren till vänster. Anders Jakobsson i mitten. Det är de två tränarna för Linköping. Pernille Harder, danskan, som har nu passerat 60 landskamper för sitt Danmark. Jon Andersson har klivit på vänsterbackspositionen för Linköping. Jessica Samuelsson till höger, och här har vi skymt av Marcus Tilly då, som tränar detta Rosengård även den här säsongen. Harder. Bollen är inte så dum, men där är Cecilia Mosovic och rädda. Fullsam följer med, kommer ut. Och i och med Charlotte Rolins, det kanske du sa, så har Magdalena Eriksson flyttat in i centrala backpositionen med danskan Arnt. Eriksson har ju fått väldigt mycket beröm av Sjögren, den här tränaren, under försäsongen. Men det var kul att se henne då på sin riktiga position. Ja, det är skönt att se en vänsterback som är vänsterfotad. Det har de ändå i John Andersson som klarar av den positionen på ett bra sätt. Bra läst av Emma Berglund som får frisparken.
Malin mot Nathalie Persson, Jon Andersson. Anita Sante kan spela Riley på den vänstersidan, gör hon bra. Marta som drog in en underbar frispark i avslutningsmatchen i Algarve från långt håll. Riktigt bra, Nitta kommer loss. Får ett läge till? Nej, det får hon inte. Hon får applåder från sin tränare Marcus Titt. Marianne Gajhede. Lirar en passning totalt fel till Asantos. Så kommer Marta. Och Riley på kanten. Det går undan. Du här, va? Mm. Jag är på plats. Emma Lennartsson. Mot Stina Blaxenius. Hon jobbar hårt där fram. Synd att vi inte får se Fridolina Rolfö. Jag tycker det. Jag gillar ju Rolfö. Jag gillar alla, men jag gillar Rolfö lite extra. Framförallt så behöver Sverige en anfallare i god form till VM sen. Ja, det var väldigt synd att hon inte fick möjligheten att åka med till Algarve och komma in i landslaget där. Och Malmö spelar ju sitt klassiska 4-3-3 och Asante är den här släpande, eller Rosengård rättare sagt, de har ju bytt namn för något år sedan. Och Asante är den här släpande. Och så har de in Sjögran ganska centralt tillsammans med Gunnarsdotter och vill nyttja Nathalie Persson och Marta på kanterna med deras snabbhet. Bra boll av Nathalie Persson för Sara Björk Gunnarsdotter. Undan Vans. Harder. Och Jonna Andersson. Frispark till Anita Sant. Lina Nilsson. Riley som heter Spanien i två landskamper för sitt Nya Zeeland. Den spelaren av landslagstjejen som varit hemma längst här. I två matcher i slutet på februari. Mittag, Asante. Om man har lyckats att lösa det där med skicklighet. Hög boll från Björk Gunnarsdotter. Där leder Blackstenius av båda niorna. Musovic. Sine Minde också, norskan där, nummer 19 i Linköping. Som också var nere och lirade med Norge här i Algarve Cup. De spelar ungefär 2,5 match. De i Norge så gick de runt ganska mycket på sina landslagsspelare. Men lite mer belastning på Harder och Arndt där nere om man tittar på Danmark. Och Marta och Björk Gunnarsdotter där, de spelar väldigt mycket. Kommer Marta med riktigt bra fart. Lägger det till Riley. Som tappar lite balans och får iväg ett skott och matchens första hörna. För Rosengård. Ja, det var en förbaskad jakt på ytterbackar i svenska landslaget. Tänk om Riley var svensk. Eller hur? Sjögran, över 200 landskamper. Då har vi hand om den här hörnan för Rosengård i match minut nummer 10.
Catherine Frame, amerikanska målvakten i Linköping som har ett förflutet i Malbacken. Hon tog upp laget och även åkte ur med Malbacken i Allsvenskan. Samuelssons bollen över linjen. Jessica Samuelsson, landslagsbacken där ute till höger. Landslaget till vänster. Offside löpande Blackstenius. Annars så var det en bra intention. Låg ganska högt och de ligger rätt högt och rakt i Rosengårds backlinje. Finns ytor där bakom för Blackstenius. Tidigt när de erövrar bollen Linköping. Eller i speluppbyggnaden. Sen är det ingen som kan matcha henne när hon kommer i sin fart och speed i djupet. Marta mot Lina Nilsson. Sjögran. Utmanar, tar sig förbi. Nathalie Persson. Persson är en kul. Mot Anja Mittag, ja då. Hon har ju lobbat in tidigare mot Linköping. Det var lobb för det på tyska. Hon vet att vi intervjuade henne efter den matchen. Hon är väldigt bra på att bara peta fram tån så där. Såna där lägen. Långa, långa foten, långa benet från tyskan. Ja, det handlar ju om hennes spelintelligens. Hon vet ju precis vad bollen dimper ner där. Nästan alltid först in i straffområdet på sådana här grejer. Gajede får inte skottläge från den bollen slår Blackstenius framåt och så kommer ett skott som Cicira Musovic tappar och tar hand om. Jag såg också Giatel också tidigare med bollen här och spelade fram. Blackstenius, han sa inte, han vinner den kampen, gör Blackstenius, släpper för Magdalena Eriksson, som blir bedrövad över att den passningen går fel, eller att Hardy sprang fel. Ja, jag tror det är viktigt för Linköping när de gör över bollen, att de verkligen inte bara försöker gå på ett avslut eller jobba med omställningen, för de kommer få det tufft då om de inte har lite längre anfall. Och det får de genom att spela upp på Hardy givetvis som är den som kan hålla i bollen. Och det blir så lätt att man söker en spelare som Blackstenius djupled för det finns en, hon är löpvillig och det finns en yta. Men det är viktigt för Linköping att försöka behålla lite längre anfall. Oj, Frank tappar den bollen. Spelat av Marta och Sjögran. Här har Anja Mittag. Lite för brant, lite för hård boll som hon ändå fångar upp. Och Minder slår undan rakt ut till Sarabjörk och Unnarstottir. Nathalie Persson spelar ofta på ett eller två tillslag. Det gör hon bra. Och Mittag försöker vända runt. Får lite oreda Linköpings försvar. Eller oreda kanske jag tar i, men får inte undan bollen. Nej, det är så. Sen är det så att Rosengård ligger väldigt högt och erövrar bollen, vinner tillbaka bollen också. De här andra bollarna som dimper ner när de inte kan rensa, där är Rosengård lite bättre positionerade. Fler spelare runt bollen helt enkelt. De vinner tillbaka den hela tiden. Stenius på Tidestedt och där är Cicira Musovic och hämtar den bollen också. Bra med fötterna tänkte jag säga. Det har varit tidigare förutom den här bollen. Här är det. I alla fall bekväm också. Man kan lita på henne.
inte har något problem med att spela hem den här i trängda lägen. Där kommer skottet. Titta på det där då. Du vet när man trycker till så där. Och när båda ser på det där sättet då kan den verkligen söka sig upp i krysset där borta. Hon gjorde 8 mål på 12 matcher i kvalet för Ukraina i VM-kvalet. Så att hon har känsla för det där. Dietel. Prata lite om henne. Det är ordentligt här. Ja, precis. Jo, så här, när man kommer ifrån, när man spelar i Ryssland, när man kommer från den ligan så är det ett helt annat spel. Det är inte alls samma tempo. Hon sa det själv att det är, här springer ni så mycket hela tiden och alla är i fart hela tiden. Då drar man ner på tempot lite och det är svårt att anpassa sig till den här sortens fotboll. Vi får se hur lång tid det tar för henne att komma in i det här. Men när hon väl gör det, ska jag säga, då kommer de ha god nytta av henne med hennes speluppfattning, spelskicklighet. Nathalie Persson, John Andersson. Berglund tycker jag är lätt bestämt. Ja, det är resolut där. Hon kliver fram ofta och bryter ganska högt upp. Vi har Gajhede också. Nu är det 3-3. 3-2. Gajhede kan lira på kanten, gör det också. Det blir en svår boll till finlandsman Inna Harder. Bollen går ändå in. Och där är Minde och skjuter och måste vi träda där. Det är den bästa chansen i matchen som skapas här i matchminut 17. Ja, där tappar de kontroll på Minde som smög in längst bort i straffområdet. Fin fotparad. Jag tycker att bra spelare ska skjuta som Gajhede i de där lägena när man kommer så bra strax utanför straffområdet. Sen blir passningen lite för svag ut på högerkanten till Harder. Den blir för bra. Ja, men framförallt så ska hon utmana mer. Hon spelar den här passningen alldeles för tidigt. Hon kan tvinga backen att kliva upp mot henne. Sen kan hon lägga ut den, för då kommer Harder i ett mycket, mycket bättre läge. Ja, sen slarvar hon ju passningen, men tvinga motståndaren att agera innan hon lägger ut passningen helt enkelt. Sånt. Det är en bra boll mot Persson. Tjeka Frey. Kjartell. På ryggen där är det lite tätt, för det bästa Stenius med bra fart. Oj, han sa inte spela rakt i gapet på Gajhede igen. Sina Backstenius. Spelar i Harder onside. Ja, det är hon. In med bollen mot Blackstenius igen och så undan med den från Nilsson från hörna för Linköping. Han sa inte, har slarvat lite där centralt. Nu är ju Gajhede en väldigt klok och skicklig försvarsspelare, kan man säga, mer eller mindre när hon spelar där centralt. För hon läser ju de här passningarna. Ta lite för stora risker. Och det här är ju Linköping väldigt duktiga på, just de här omställningslägena, fast de har slarvat i sista passningen här. Så att där bör Asante vara lite mer beslutsam. Hitta kanske lite längre passningar, vilket hon är bra på. Vira Diatel tar hörnan. Inget fel på den hörnan. Det är Magdalena Eriksson som nickar. Ganska trängt läge dessutom. Thank you.
Ja, på med lite västar på ersättarna i Linköping för att värma upp lite grann. Där är Maja Kranz, den mest rutinerade. Björk Gunnar startar ut mot Nathalie Persson, men den går några meter framför Persson med den där bollen. Tendensen är god. Samuelsson hem till Arnch, Eriksson. Bra direkt spel, riktigt bra. Bra också Lina Nilsson. Marianne Gajhede. Bollen med till Frein som har en ny målvakt vid sin sida. Kajsa Andersson, ung och duktig framtidsmålvakt som ska konkurrera. Hur hon kan hitta på den här säsongen. Bollen är bra mot Blackstenius. Ja, men den är riktigt bra. Jag visar Diatel just att hon har den här dels blicken, men också att hon är bekväm med bägge fötterna, två foten. Hon slår den här längre passningen med vänsterfoten. Väldigt bra precision i den. Blackstenius och Musovic som lirade i svenska U19-landslaget tillsammans nu på La Manga. Och kamrater där. Slå där med som sista man nästan. Berglund också med, men Ibestad drar i ryggen på Harder. Stuttade rätt för Rosengård den här gången. Håller mot Mittag igen, lite på chans. Marta, tag sedan hon hade bollen. Körs en 10-minutersperioder. Ja, men de jobbade mer med spelvändningar, tycker jag, Rosengård inledningsvis. Nu har det blivit lite stereotyp, lite rakare spel. Linköping har brytit upp spelen ganska högt upp, så att de har blivit isolerade. Både Persson och Marta på sina kanter. De blir lite lättlästa, Rosengård, när de inte vänder spelet så som de gjorde inledningen. Tryckte Magda Mittag. Tar sig för högerfoten, satte det som omställningen kommer för Minde. Minde mot Emma Berglund. Och Emma Berglund täcker undan. Mittag ligger kvar. Hon är på väg att resa sig nu. Nere på planhalvan där hos Linköping och Frein. Marcus Tilly kollar lite grann mot fjärdedomaren här, eller assisterande. Kanske ska det gå frispack där, tycker jag. Ja, Mittag upp igen. Det är bra. Hon, precis som Backman, lär ju behövas när det drar ihop sig sen mot Wolfsburg om en vecka. Och inledning på den allsvenska säsongen där Rosengård möter KIF Örebro borta. Inför förhoppningsvis väldigt mycket folk på Bern Arena. Jag heter. Blackstenius sa det, gör hon riktigt bra. Titta, Blackstenius. Ah, den är över, den är över, den är förbi. Kommande motståndare är Brönnby och Wolfsburg. Jag är inte riktigt hundra, men jag tror att Brönnby lirar idag också. Wolfsburg möter Potsdam borta idag. Det är en toppmatch i tyska Bundesliga senare.
har säkert någon spion här ändå att kolla. Den fungerande och starka organisationen, den stora klubban om inte annat, så att så kan det nog vara. Blackstenius ger bort den där bollen till Marta. Det är ganska trängt läge, gjorde lite svårt för sig där. Emma Lennartsson. Ilestedt bra av Ilestedt, Lennartsson får tillbaka den bollen. Gajhede in mot Tanner och Mosovic där. Ja, nicken går rakt på. Men de får i alla fall till en nick och det är bra. Ja, och Linköping skapar alla sina lägen när Rosengård är på väg att anfalla och tappar boll i farliga situationer. Här vinner den duellen mot Ilestedt. Det bör hon inte göra. Ilestedt måste vara tuffare i den där duellen. Ja. Här är Vittsjös tjejer som är på besök och tittar den här matchen. Tittar skjutare Göransson bland annat där och Klinga var där och lite där. Så tagit sig dit. Vittsjö med en härlig publik om inte annat. Simon har tagit sportsligt också under Allsvenskan den här säsongen 2015. Vi inleder med Hammarby Malbacken där första matchen. Dock inte i tv, men de ska spela i alla fall. Den elfte. Sen är det dags för Örebro Rosengård i tv den första matchen. Marta. Överstegsvint en och två gånger. Där är riktigt bra till Mittag. Han blir nog ganska överraskad tror jag Mittag att den bollen når fram. Just i det läget tror jag. Hon är riktigt bra träff. Nej, och Arnt han är väldigt långt ner där så hon är helt ensam. Jag tror inte hon vet heller hur ensam hon är. Hon har tagit lite mer tid på sig. Pernilla Harder. Blackstenius i mitten vill ha bollen. Harder kommer skott från Harder och det gör det riktigt bra av danskan. Ut mot Riley. Ja, Mosovic får jobba. Bra räddning. Marta. Nu finns ju läge för Rosengård här. Björk Gunnarsdottir. Evighetsmaskinen på mitten. Mot Nathalie Persson. Jonna Andersson är där. Persson har börjat bra också tycker jag. Riktigt bra. Det är enkelt och bra. Och snabb är hon också. Nathalie Persson och då gör de förstås så där när man berömmer henne. Och inte bästa passning heller från Lina Nilsson. Ganska hård. Att ta henne i försvar, Nathalie Persson. Ja, så möter hon Jonna Andersson som också är snabb. Samma på andra kanten. Marta möter Jessica Samuelsson i de här löpdöarna. De matchar varandra ganska bra där i kantspelarna. Så jag tycker de har låst dem på ett bra sätt. Nu tog sig Marta igenom här när de hade läget med Mittag. Men annars har de jobbat rätt bra mot de här två snabba kantspelarna i Linköpings backlinje. Väldigt snabbt vinkat där tycker jag för den här frisparken. Lennartsson fick inte riktigt läge. Ja, jag håller med dig, Jonna Andersson. Hon ger inte Nathalie Persson mycket tid. Inte. Inte lätt att ta sig förbi. Här, kolla. Den där lilla tacklingen där som domar blåser för. Jag kan förstå Lennartsson att hon såg lite förvånad ut. Emma Berglund i ny dress, ny kostym. Det hade vi väntat på i flera år. Det gick i ryktena i alla fall 3 år att hon skulle hamna i söderut. Berglund. Och nu har hon tagit det där klivet som hon måste ta. Hon måste hålla en landslagsplats, det tror jag. Spelar mot de bästa lagen i Europa också. Björk Gunnarsdottir. Var klockan? Den är snart på 30 minuter. Halvtimme spelad. Supercupfinalen 2015. Jatell. När bollen hamnar rakt ner hos Berglund. Och Riley. Marta.
sliter fram Asante och Berglund. Ilestedt. Ser du de jobbar hårt mot Ilestedt varje gång de får bollen? Det är framförallt Harde som har satt press på Ilestedt i uppspelsfasen. De, känns med klar taktik, de låter henne spela upp bollen precis, eller att hon ska få den. Vill inte att Emma Berglund ska slå lite sina längre passningar. Syns tydligt. Ja, ska vi nämna dem som sitter på bänken? Jag tycker vi gör det. Ja. Linköping, Kajsa Andersson har vi nämnt. Målvakten Tove Almqvist, Vanera Rexi, Maja Krantz och Emilia Larsson. Det är de som finns där i hemmalaget Rosengård. Katrin Länget, målvakten, Line Rödekansen, Emma Pensäter, Sofia Hagman, Hanna Persson och Ebba Wider. Där har vi ju mest rutinen Line Rödekansen. Eva Nera Algarve, då möter jag Hansen och Guy Hede. Det är två stycken som går utbildning när det gäller på tränarsidan i, inom dansk fotboll. Och fast när jag coachade laget också där nere. Guy Hede är väl ingen omöjlighet att hon blir en tränare så småningom. Även Katrine Pedersen, gamla mittfältstrategen, var där. Så att de formas och utbildas. Det är bra, det är positivt att de plockar upp de här spelarna i tid och att de ger dem utrymme också och möjligheter att utbilda sig under sin karriär som fotbollsspelare, så man är klar med det när man avslutar. Men man börjar genast undra om de ska lägga av det, tänker jag. Men de är med fortfarande, det här året också. Jag ser mot Ylistet igen. Guy Hede som utsågs till Danmarks bästa spelare också. Fick hon pris för på deras fotbollsgala. Ja, det är hon väl värd. Det är ju en spelare som jobbar mycket i tysta, väldigt klok och betyder oerhört mycket för ett lag. Inte bara i sina kvaliteter som fotbollsspelare, men också som person och lugn och trygg. Utstrålar det på plan också. Hård press igen och så är Lina Nilsson av frispark. Det får hon inte. Jag tycker inte hon ska ha det heller. Och så där kanske. Harde får inte frispark. Hon är riktigt förbannad här. Nu är fortfarande bollen i spel. Harde ska nog inte protestera för mycket därför att hon snackar till sig en van. Gajede, Arndt. Bara där har vi över 200 landskamper för Danmark. Oj, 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 Lennartsson. Som Mittag. Bra Frein också. Underbar skarva Marta. Björk Unnarstotti. Som tar upp kampen. Hon är också snabb som du sa. Riktigt bra Jessica Samuelsson. Det slutar ändå med en hörna. Och där är det lite vanskligt när man går in i en sån situation i straffområdet. Men det är väl tajmat. Ja, det var det. Mer än så. Men inte vem som helst som måste ta bollen ifrån heller. Då kan det lukta lite straffsituation såklart. Men mycket, mycket bra Jessica Samuelsson. Allt skedde på lite småblåsigt Malmö IP den här söndagen.
Asante går inte upp. Ibestedt går upp och missar bollen. Och så är det avblåst. Linköpings boll. Riktigt bra mot Minde. Blackstenus i mitten. Förvinkat för offside. Mm. Ja, det där kändes som om tajmar den där löpningen perfekt. Men man är ju i linje så att man bör ju ha sett. Om hon var offside eller inte. Står de så lite där i Rosengårds backlinje när den här längre passningen kommer. Sandra Österberg längst bort som assisterande. Anna Nyström närmast oss här. Marta. Erik Gunnar stått i. Sen. Persson Nilsson. Ja, Eriksson. Får inte undan bollen riktigt där. Vill ha Minde lite längre hemåt. Som. Bra snack på Eriksson hela tiden där tycker jag. Man kollar lite närmare. Sjögran. På frispark. Anonym Sjögran, ja, tycker jag. Ja, hon har varit väldigt lite involverad i spelet och kommer bort lite där centralt. Man kan ju tycka att Rosengård borde ha ett övertag då när de har tre centrala spelare mot Linköpings två, men de har inte hittat in med instick där på henne, utan hon bör vara mer delaktig för att det ska flyta lite bättre i deras anfallsspel, Rosengård. Nu står vi i bollen, precis som Marta. Mm. Marta som gjorde det där drömmålet på frispark och gjorde även mål mot Sverige. Lyckades stolpen Lindahl rygg gå in. Men där är inte speciellt bra, den blir lite för hög. Riktningen är inte så dum. Oj, så utan den bollen stöttade på handen gånger två. Harder. Minde. Marta, Riley hinner hon först på den. Nej. Målen hem till Frey. Bra av Sara Björk Gunnarstotti som aldrig kliver undan. Gattell gör inte det heller. Marta. Arnt backar och backar, vågar inte gå på. Ni gillar ju Marta då, så får hon skottlägen. Hon fintar gånger två, gånger tre. Så tar hon en till. Och då är det nog dags att lyfta bollen för Mitta. Följ hem där Arnt. Precis som sina lagkamrat. Nathalie Persson, Mittag här ute. Samus har knäar undan den bollen. Ja, det är distinkt där. Nilsson letar efter boll. Vem hittar den? Det gör Harder. Nu är det Blackstenius. Kommer förbi Amanda Idestedt. Emma Berglund in också och hjälper till. Bra hemjobb också av Idestedt som kommer tillbaka. Giatell. Blackstenius är ju bra alltså. Ja, men hon gör det där jättebra när hon tar den här första touchen. Hon vet att hon vinner den här duellen. Nu
kliver hon inte in framför sen. När hon har tagit sig förbi Ilestedt, hon trycker in axeln och går in framför henne, då kommer hon till en målchans. Här blir hon lite tveksam för hon tänker att hon letar ett passningsalternativ in i straffområdet. Men bra aktion. Hon litar verkligen på sin fart och en bra teknik visar hon också i den aktionen. Marta går lite mot Sjögran som får ducka. Ilestedt, Berglund. Lennartsson tar bollen. Emma Lennartsson. Ja, trygg och säker. Ja, hon tar inga risker där, lägger ut den enkelt istället för att försöka spela upp den och riskar att den touchar på den spelaren som springer emot henne. Så enkelt, bra beslut. Och där är hon igen. Tar hand om den bollen. 4 minuter kvar av den första halvleken. Jag tycker att det är jämnt, vad säger du? Ja, det är det absolut. Jag tyckte att Rosengård börjar lite bättre än vad Linköping gjorde, och även om de inte skapade de hetaste chanserna så hade de ett spelövertag och de var rörliga och distinkta, men Linköping jobbas in i matchen och har visat och sitt omställningsspel att de är farliga och kommer till möjligheter på det sättet när Rosengård har slarvat en del i uppspelsfasen och tappat boll i fel lägen helt enkelt. Ja, 0-0 nu och det har slutat 0-0 vid 2 tillfällen mellan de här lagen på den här arenan sedan 2004. Det var 2 raka år, det är 2009 och 2010. Den här matchen måste ju avgöras, det är förlängning och straffar som gäller. Det är cupfotboll i final i denna supercup. Final och final, det är ligan och cupmästare som möts. Så att det är den vägen man har tagit för att nå hit. Asante petade i det engelska landslaget, hittar rätt till Lina Nilsson. Jonna Andersson, läcker lyftning där, läser Ilestedt bra. Mm. Får chansa lite och så kliva före. Ja, men Emma Berglund har ju gjort det några gånger och Ilestedt är också duktig i duellspelet. Så det tycker jag absolut att hon ska göra. Då måste Lina Nilsson eller Emma Berglund komma in bakom. För att vinner hon inte den här duellen, då är det ju risk att Harder eller Blackstenius kommer i djupled där. Men jag tycker hon ska nyttja sig. Hon är bra i det spelet, Ilestedt. Sjögran, då sticker Marta mitten. Janne Arndt. Marianne Gajhede. Och Jonna Andersson. Harder kunde till med ett skott igen. Ja, spelar. Det är ganska trångt. Snabbe Harder som har skadat väldigt mycket förra säsongen. Marta. Ja, snyggt. Ja, riktigt bra. Oj, svarligt av Riley. Och frispark. Ingen varning. En frispark i okej läge för inlägg här. Ja, hon försöker hitta en passning i djupled och hon hittar ingen. Det beror på att de är så stillastående, tycker jag, Rosengårds offensiva linje. Det brukar inte vara så. Jag tycker att Marta fastnar lite på sin kant. Hon är duktig på att hämta och driva boll själv. Men de bör byta positioner lite mer. Mittag kanske kommer ut och Marta rör sig inåt. Så att i uppspelsfasen att de inte blir så lättläsare, Rosengård.
Magdalena Eriksson med bollen. Harder har ju nickat. Kommer inte få något tillägg på den här första halvleken, så att snart är den över. Mosulic räddar. Ja, hon har varit stabil, säker i alla sina agerande. Säker även där. Mål mot Nathalie Persson, såg ut att ligga offside-position. Det är dags för Pernilla Larsson, domare från Trollhättan, att snart blåsa av den första halvleken. Oj, ja, titta här då, titta här då. Men Mittag får ingen riktigt bra riktning på den där lobbförsöket, kan vi väl säga. Då har vi 0-0 efter den första halvleken. Här på Malmö idrottsplats. Ska vi kolla hur det ser ut när det gäller lite statistik från just denna första 45-runda. Och det ser ut på det här sättet. Avsluten, ja, på mål, Linköping 4-1. Men det har vi sett också att de har haft en del bra möjligheter. Hörnen där är 2-1. Men matchens kvalitet av bollen innan vi lämnar till Max. Jag tycker spelmässigt att det är två lag som verkligen vill spela. Men jag tycker inte att det har tänt till riktigt. Att det finns inte riktigt den här geist and goat. Utan det är lite ett ställningskrig. Men ändå två lag som försöker spela. Linköping ligger på plus eftersom de har skapat fler möjligheter. Ja, alldeles strax ska vi ner och få lite kommentarer från den första halvleken. Det är alltså 0-0 här på Malmö idrottsplats. En första halvleken Supercupen är det som gäller, men vi ska få ett avgörande danskt snack med Max. Jajamensan, Pernilla Harder, vad tycker du om er första halvlek? Jag tycker att vi står helt okej i försvarsspelet. Sen kör vi mycket på omställningar. Vi kanske ska försöka i andra halvlek ha mer spel på deras planhalva. Men vi har några bra omställningar som vi liksom gör det sista bättre, så det kan jag mål. Är det där de är sårbara när ni tar bollen för dem i deras uppspelningsfas? Ursäkta? När ni tar bollen från dem, när de bygger upp sitt anfall och ställer om snabbt, är det där ni har era chanser, tycker du? Ja, alltså då är de i obalans, men jag tycker också att vi kan ha mer spel på deras planhalva och kombinera sig igenom eller spela igenom på kanterna. Fryser du? Ja, lite. Ja, det är kallt här. In och värm dig, så ser vi fram emot nästa 45. Tack så mycket. Ja, tack för det, Max. Och Hanna sitter med analysen klar. Rosengård just nu lämnar en hel del att önska. Mer om det om bara en liten stund. Vi fortsätter som vanligt utan avbrott på TV4 Play Premium. Tack så mycket för det. Vi ser fram emot andra halvlek. Avspark för Linköping, Daniel och Malin. Säger en liten småfrus om Max Grindahl. Tack Max. Det är vi alla här. Det är nämligen lite kyligt över Malmö IP. Vi har nu den andra halvleken igång. Då får vi en snabbspringande Jessica Samuelsson lite närmare oss här på högerbackspositionen. För Linköp. Som vann avsluten på mål. Vann och vann, men leder den med 4-1 efter den första rundan. Hörnerna 2-1 hemmalaget. 0-0 i matchen. Se att Marta är inne centralt nu och Sjögran ute på vänsterkanten. Se om det är så de kommer fortsätta, men det är ju en justering han har gjort. Få med Marta lite mer i spelet och Sjögran kanske tar sig in lite mer i plan. Sjögran med Jeppe Blomqvist-varianten där med tröjan långt ner över händerna där. För det är kallt. Nu tar hon hem jobbet mot Harder. Bollen mot Jessica Samuelsson. Samuelsson får in bollen i bra läge. Skottet! Oh! Vilken räddning av Sekira Musovic. Jätteläge för Linköping 1-0 här, men det är fortfarande 0-0 tack vare den här tjejen. Ja, men det är ju riktigt bra räddning att hon får ta ett steg bakåt där och sträcka ut ordentligt. Underbar räddning och bra anfall. Kändes nästan som Samuelsson inte skulle få in den där på det där sättet när passningen var lite för bred eller för långt ut. Kommer runt bollen på ett bra sätt där, Samuelsson. Undan har vi Lestet. Jatell. Oj! Ja, det är riktigt bra. Så skarvas det med Janne Orns låra fram. Och nu är hon, trodde nog hon var offside. Ja.
syntes tydligt. Hon var avvaktande och tog ett sent beslut. Men återigen, Diatel här, att hon använde bägge fötterna. Först den där nedtagningen och sen riktigt bra inlägg med vänsterfoten. Där tappar de helt fokus på bortre delen av straffområdet där Rosengård är. Alla tittar boll och ingen tittar på motståndarna. Marta mot ner i plan. Emma Lennartsson, riktigt bra hemjobb av Lennartsson. Lennartsson, Black Stenius för Rolf är ganska lika tycker jag, alla de här tre. De jobbar hårt, de är starka, bra fart under fötterna. Och Lennartsson också, hon har en hög lägsta nivå. Jag gillar det, att hon gör alltid ett gediget jobb. Och vet, det är en sån här spelare som tränarna vet precis vad man får ut av. Man kan önska sig lite mer kanske offensiven, men det är en pålitlig spelare, en väldigt viktig lagspelare helt enkelt. Från Norsholms IF, från Norrköping senast, men hon kom till Linköping. Se då om Rosengård får igång lite mer kombinationer när de tar in Marta centralt och lite mer rörelse där. Hon får en liten fri roll där inne. Offside. En Backman-roll, jag tänker mig. Tanken är lite grann. Ska man ju säga det att Samuelsson vann ju lite grann matchen i matchen mot Marta där när hon snodde bollen i några tillfällen. Ja, den där brytningen i straffområdet. I alla fall när du säger det. Som vi ser det. Annars har jag glömt bort det länge sedan. Ja. Riley. Högram till Littag. Känner varandra väl där. Kortpassningen mot tyska. Marta. Sara Björk Gunnarsdottir och kliver Guy Hede dit lite sent. Nathalie Persson springer i djupet och Littag skjuter från distans. Kjetil Frejen har koll på läget. Ska vi ta lite gammal Supercup. 2007 då vann Umeå, så vann Umeå även 2008. Första matchen var ju mot Linköping. Den här finalmatchen var Norrköpings Idrottspark 2007. Den är bollen i spel. Guy Hede. Ut mot Jonna Andersson. Sätter hon fort framåt eller hon avvaktar? Mamma Lennartsson. Harder. Ja, en fräck lyftning mot bortre. Hörna inkast. Så vet du, en liten hörna där bollen. Vi ser hur stor den är. Innan hörnan då. Linköping vann 2009 och 2010 mot Umeå gånger två. 2011 vann Malmö. 12 vann Malmö och 2013 besegrade Göteborg Tyresö efter straffar. Det var ju Marta med Tyresö, det kommer ni ihåg. Missade en straff bland annat. Och 14 spelades ingen Supercup. Hörnan. Björkunnar stått i depåren där. Ja, 4,5 år i Malmö har han som tränare, Martin Sjögren. 2 SM-guld i Linköping sedan några år tillbaka. Ja, bästa chansen i matchen har Pernille Harder haft. När Cecilia Musovic gjorde en riktigt fin räddning uppe vid ribban uppe vid det vänstra krysset.
Riley. Nej, de ger bort det där bollet till Blackstenius. Assante hjälper till. Var det väl det då? Som pekar. Bollen går in i straffområdet istället. Här kommer skottläget för Guy Hedem med helt fel fot. Han kan stega fram och komma rätt där som en trestegshoppare. Men ett tokigt avslut från Guy Hedem. Hon har ju gått om tid på sig så att borde kunna ställt in fötterna lite bättre där. Dessutom var det ingen som gick emot henne att attackera henne som hade gått om tid. Malta. Nina Nilsson in till Berglund. Farligt. Ja, för i mitten finns Harder. Blackstenius. Där kommer bollen till Harder igen. Minder finns med på kanten och så blir det lite för snål passning sen. Andersson bryter för Nathalie Persson som klättrar och drar i axlar, armar. Det är inte så farligt va, som att det ska bli ett gult kort, men hon hänger inte med här. Axel Dragning, frispark för Linköp. Hårt arbetande Jonna Andersson. Vira Diatel. Har visat prov på fin fot, bra spel, intelligent spel om inte annat, smart spelare. Drar den mot första stolpen, där är Blackstenius just. En variant. Janne Arndt där framme. Ja, hon hittar den här ytan bra, men det är inte lätt det där att möta bollen på det där sättet som hon ska göra där Blackstenius och få träff på den. Det krävs en del timing och teknik i det läget. Magdalena Eriksson spelar hem mittag. Oj, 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 oj. Så lite nog för allt utanför fram. Ja, kanske skulle öppnat ögat åt höger där. För det var lite lättare att lira. Ska ropa tidigt då, ute backen. För hon ser vilket läge hon hamnar i här, Frey. Att hon inte ens behöver titta utan att hon bara vet att hon kan lägga ut den till höger. Samuelsson. Nathalie Persson. Asante. Sjögran försöker lirka fram den, så kom Björk Gunnarsdottir med, men bollen, ja, Sjögran sliter på. Och Jessica Samuelsson. Therese Sjögran. Ut
första stolpen är lite Asante. Där är Asante, lite ny hörna på Gajhede. Lina Rödekansen vet jag är snart i spel också. Det förbereds ett byte ner i Rosengård. Ja, och samma ställe det är Asante som är där igen. Stora bekymmer för Linköpings försvaret. Och så skiffras den bollen vart då? Den går över. Ja, en kopia på den första hörnan. Mot Anita Asante. Ja, det är väldigt svårt att försvara sig mot henne där. Hon är ju så stor och stark. En liten touch första läget. Höll på att ställa Frane i mål. Ja, tänk att han inte platsar i Mr. Samsons engelska landslag. Men det är väldigt många spelare då. Det är stort sett alla som spelar hemma i England också i Englands landslag. Det kan ju vara så utan att vi vet det. Han inte gillar att det liras, att det finns proffs ute i övriga Europa. Ja, han vill ha sina spelare hemma. Han måste ju komma och titta på alla i alla fall. Jag vet inte hur mycket han har sett henne i spel. Men jag tycker givet att hon ska finnas med i en engelsk trupp. Kanske inte en startelva om de är... har sina allra bästa på benen, men absolut inte trupp. Den som vann Cypern Cup här efter finalsegern mot Kanada. Den var Göteborgsspelaren Judy Taylor som gjorde sig sjätte landskamp och Hattrick bland annat i en av matcherna. Här får Sverige se upp om det blir möte framöver i VM. Eller alla får se upp med Taylor. John Andersson inlägget, eller på att säga, inkastet. Tänkte på det där Englands inlägget i snacket här. För Line Rödekansen. Thomas Håkansson, målvaktstränaren där som hjälper till. Ja, Erling Nilsson, Mr. Rosengård, är ju och spionerar vad vi vet på Potsdam, Wolfsburg eller på Wolfsburg där nere. Donny Nilsson assisterande lika så. Så att det gäller att ta hjälp av alla andra i ledarstaben. Riley. Sjögran. Utkastet till Sjögran. Med det här bytet så kan vi berätta för er till Nathalie Persson som kommer att gå ut om en stund när detta byte sker. Han är Mittag. Bra gjort av Mittag in mot just Persson. En sån gör det där bra, vinner den bollen. Före Minde. Riley. Tappar Sjögran boll och så knuffar hon ner Marianne Gajhede. Asante har en liten lägre utgångsposition och har tack vare det kunnat driva fram och bryta några av Linköpings uppspel och också täcka den här ytan där Harder gillar att jobba. Det vill säga bakom mittfältet i Rosengård och framför backlinjen i Rosengård så att säga, mellan ytan där. Snabbt spel, Riley. Här går det undan. Härlig Riley. Kör nu då Törnsson från läktarplats. Eller nerifrån. Han är underbar. Det var lite fler folk här igår när herrarnas Malmö FF flygade kupp mot Örebro. 0-1 där. För övrigt är för 4 500 åskådare. Nu kommer bytet. Nathalie Persson går av. Årets spelare i Malmö. Hon vill inte gå av därför hon tittar inte ens hitåt. Hon vill spela vidare. Hon ser att det står en back här ute. Då kan inte jag byta. Men nej. Man flyttar ju upp Ellie Riley. Och in med danskan Line Rødekansen. Som kom från Tyresö när det blev stopp där och konkurs på elände. Några ord om Persson då?
Ja, men hon har inte varit så delaktig. Jag tycker att Linköping har stängt ytorna där på kanterna på ett bra sätt. Det har inte funnits den där möjligheten för henne att utnyttja sin snabbhet och speed. Det har inte öppnats upp så mycket så att hon har kunnat visa det hon är bra på helt enkelt. Går in som vänsterback då O'Reilly upp högerytter. Ja, det har vi sett förr när han har spelat längre på plan O'Reilly även som anfallare ja. Ut på sin kant. Nu är vi där igen. Rödik är också en spelare som kan lira lite överallt. Centralt mittfält, mittback, ytterback som hon gör i landslaget ibland. Marta, nu skjuter Marta. Gör hon 1-0 också? Nej, det gör hon inte. Det är väldigt nära. Även om skottet går strax utåt. Frispark. För Sara Björk Gunnarsdottir. Ja, när Marta kommer till det här avslutet så bjuder de väl på väldigt mycket yta där. Linköpings backar. Det är Arnt som står långt, långt ner och kliver inte upp i press. Hon kan ju straffa sig, det vet ju Marta med sin vänster fot vad hon kan ut. Eller vad hon kan göra med den. Så att där bör de ligga lite tajtare på henne när hon kommer i fart i den positionen. Berglund tar för lång tid på sig. Ja, hon vill ha rörelse, Emma Berglund. Ja, ställer krav. Det är bra. Och det är ju en tillgång. Om man jämför henne och jag sa inte i snacket så är Emma Berglund en klass för sig helt enkelt. För att det krävs ju att man styr väldigt mycket där. Inte bara i defensiva spelare, också offensivt som hon gjorde nu. Att man ställer krav på medspelarna. Jag sa inte att ha ledaregenskapen, men hon är inte den spelaren som pratar på samma sätt. Det är någon, även fast hon börjar bli bekväm nu och kommit in i laget så kan man önska mer av det. För hon är väldigt klok. Hon har koll på positionsspelet och hur man ska agera. Både som mittback men också på inre mittfältet. Hon är väldigt tyst. Där har de en tillgång i Emma Berglund. Med bollen här. Mm. Ja, har Harder emot sig. Har också Harder emot sig den 8 april. Tele 2 Arena, Stockholm, Södermalm. Eller borta för Södermalm. Då är det landskamp nämligen. Sverige har 2 dubbellandskamper. En i Eskilstuna mot Schweiz och sen är det Danmark den 8. Oh. Björk Gunnarsdottir. Försöker vika in den. Får den plocka bollen och kommer skottet rakt på. Frame vet inte om att han räddar. Skottet från Mittag. Och så är det Linköpings boll med jätteläge här. Vet om och vet om. Nej, men hon kommer ut bra i alla fall och gör sig stor och inte rädd i det där läget. Studsar lite och söker en passning där i det läget till Mittag. Ja, det är en bra räddning. Ja, det är det. Med lite. Kastet, Jessica Samuelsson. Lennartsson är stark, riktigt stark. Och så Samuelsson som hade ett bra inlägg i början på den andra halvveken. Bra hemjobb också av Therese Sjögran. Mittag, Marta. Ajajaj, Mittag får en ny smäll och nu är det 2-2. Snabb Riley i mitten och passen kommer lite väl tidigt. Från Björk Gunnarsdottir till Riley. Ja, hon måste ha ögonkontakt där och se att Riley verkligen vet att den här passningen kommer. Hafsar iväg den där Sara Björk. Marcus Tilly mycket, mycket engagerad också verbalt där nere.
Han måste kanske väcka sitt lag lite. Ja, men han vill ha igång dem. Jag tyckte att det var lite lojt och lite håglöst nästan i delar av första halvlek. När det gäller kampen så att säga, om man ser till Rosengårds spelare. Inte bara det att de inte är aktiva och visar sig för varandra, utan det var, ja, det känns lite tamt helt enkelt. Arnt. Inkastet till Linköping. Här är yta för Gajhede. Ja då. Där kommer skottet med vänster strax utanför. Han har inte riktigt flytt så här långt, Marianne Gajhede, med sina skott här. Nej, men det där är ett riktigt, riktigt bra läge. Ja. Alltså, hon lite tur här när... Eller tur är det inte. Hon trycker sig fram helt enkelt och får fram den där till Blackstenius som bara brickar upp den. Marianne Gajhede, oerhört viktig spelare. Jag har förstått på Martin Sjögren, och det är vi som har sett det här några år, att det är Rolin och Gajhede som man liksom bollar ut allting till. Verbala. Väldigt intelligent spelare Gajhede med sin enorma rutin också. Kommer till Linköping 2011. Och det syns, hon kom ut. Hon hade långbrallor på sig här inför andra. Tog av sig sist liksom. Enormt förberedd på allt. Ja, men liksom skiljer sig en del. Jag tycker att... Och så såg vi inför matchen också hur Martin Sjögren går och snackar med. Det kanske är mer viktigare än långbrallor av sist. Utan de hade ett snack på 5 minuter ungefär och styrde upp det här. Ja, men det är så viktigt att man har någon kommunikatör där ute på plan som tränare. Att man har någon som kan, man kan ge instruktionerna till de taktiska dispositionerna som också förstår och kan förmedla det vidare till sina lagspelare. Och då Gajer en av dem. Gatell här. Det kan vara lite språkproblem där med tanke på ryskan. Mindre tvekar lite grann. Blackstenius stannar upp. Blackstenius har försvunnit lite grann i spelet. Det är andra som har haft lite mer boll nu. Vi hörde ju Max prata också om Rebecca Smith där. Och vi såg VM-trofén, bucklan, pokalen. Igår blev det utsålt. Sista biljetten köptes till finalen i Vancouver igår. Så att, det är skönt att slå sig ner där sen med lite sällskap framöver i juli månad. Gatell. Musovic får frispark. Det brukar bli så. Förde målvakten under lägena. Någon spelare stod lite i vägen. 20 minuter kvar, Supercupen är förlängning. 2x15 som gäller, om det är lika läge här. Så är det inget avgörande där så blir det straffar. Det är det förhandsnacket har handlat om, att ingen förlängning. För det har inte, finns ingen ork till det och ingen tid för det. Det är ju så att i den skotska ligacupfinalen på Hampden Park i Glasgow så kan ni då se lite senare sen Celtic mot Dundee United. Den här cupsöndagen i TV4s kanaler. TV4-gruppen som den så vackert heter. Asante, bollen upp på Riley. Hur känns det som jag att det är lite trötta ben där ute? Det är lite avvaktande kan jag känna. Här är det kanske ändra på det. Minde. Samuelsson. Gatell. Spelar enkelt.
Malin är rädd. Det kommer lite, ja, han löser det där bra. Mosovic får bollen. Maja Krantz är så redo för ett inhopp utom Jade Krantz. Då talar vi Linköping såklart. Gajhede. Bilder i alla fall. Malin och Daniel, ge oss lite rapporter från hur det har sett ut. Vi har ju missat målet också. Ja, kvarten kvar att spela. Jag vet att vi har haft bekymmer med bild och ljud. Och ni vet att det har blivit mål. Jag vet inte om ni har sett det, men ni kommer få se dem i stund igen. Nu ligger mittag för tredje gången i matchen när jag fått en smäll. Det var Martalsson som gjorde det här målet till 1-0 för Rosengård. Och så här gick det till, och det är ett riktigt fräckt nummer. Men sen då, försvarsspelet var lite inne på, kan de göra lite bättre Linköping även om det går fort här? Ja, kliva upp lite högre i press. Diatel först som tappar bollen och släpper den förbi sig till Gajhede som står på hälarna lite. Det är ingen som pratar med henne heller. Att Marta kommer där och snor bollen enkelt. Bra prestation. Lång boll upp. Som sagt, det är förlängning som gäller om det är lika. 2-15. Ajajaj, tog den där. Blackstenius har gjort bra mittag. Arnt. Frispark för Rosengård. Maja Krantz kommer in som högerback och Jessica Samuelsson går ut till vänster. Som har Minde upp på höger ut i mittfältet. Marta vid bollen, och där är också Lina Nilsson, men det handlar bara om brasilianska såklart. I det här läget. Fick en boll där i första stolpen tidigare från Linköping mot Blackstenius. Då hade de den varianten, här går det mer in centralt. Emma Berglund är framme. Marta. Nilsson, Sjögran breddar på kanten. Bra Björk Gunnarsdottir, nu har Rosengård börjat hitta rätt efter det här målet också. Det är ofta lite stabilare ut. Sjögran släpper för Lina Nilsson, så blir det trångt. Det kan Marta lösa. Redde Kansen. Ja, lång och bra boll med offside på Sara Björk Gunnarsdottir. Snart bara 10 minuter kvar av den här Supercupen. Här finalen, titeln just nu i Skåne. Yeah!
Senast var det norska som drog till på straff. Det var Dyngvold som avgjorde finalen i Göteborg på Valhalla. Så långt gick alltså den match. Harder. Släpper för Guy Hede. Maja Krantz. Inspark. Gajhede sticker Blackstenius i mitten. Ska hon få fram en tå på den där? Nej, Innestedt är först. Ja, följsamt av Innestedt. Hon läser det på ett väldigt bra sätt. Oj, oj, oj. Slarvigt den här gången av Musovic. Nödbyt och Riley. Lite mer att han är mittag och även om han men det är mittag som får frispark. Han är mittag, det är en skyttedrottning det, men det har vi till vänster här också, Ramona Backman. Som tyvärr är skadad och kommer inte till spel i den här matchen. Mycket, mycket tråkigt, men det viktigaste är för hennes egen del och inte minst för Rosengård att hon är tillbaka till Wolfsburg här framöver. Ja, hon har ju skadat sätesmuskeln. Hon var ute och rörde på sig i alla fall utan boll här igår. Så att hon är igång och kan springa och se hur lång tid det tar. Hon kan gå på ordentligt och testa inför helgens match. För att med Schweiz förbundskapten så är det viktigt att hon är bra i juni månad. Ja, exakt. Det är det enda som gäller. Riley. Och lite slalom och hittar fram mot Björk Undarstotti. Håll för Blackstenius, Ilestedt. Blackstenius, Ilestedt vinner där också. Plus i kanten för Amanda Ilestedt. Som säkerligen är den som är lite reserv på hemmaplan just nu i ett A-landslag om det skulle hända en skada på en av våra mittbackar. Hon har varit med och provat för Ilestedt. Här då. Det är långt ifrån för Blackstenius. Berglund har koll på läget. Känns som att en fast situation eller någonting skulle vara en räddning för Linköping i matchen här. En farlig frispark, en hörna, en kanske till och med en straffspark eller någonting. Ja, de har inte fått samma utrymme och inte tagit heller chansen på samma sätt som de gjorde i första halvlek när de hade sina lägen omställningar och tar de här lite löpningarna, maxlöpningarna. Utan Rosengård har tajtat till lite genom att dragit ner sånt, men också lite lägre utgångsläge på sina mittbackar som gör att det inte finns den här, de här ytorna som det fanns i första halvlek. Riley. Mycket bra röd i kansen för Riley som är snabbast på planen. Luna Backman inte är med. Kommer Marta i mitten. Marta kommer där men där är Frein. Ja, Marta kanske lika snabbt som Riley. I alla fall med boll. Ja, Blackstenius är ju rätt snabbt. Ja, det är den tunga på. Marta är snabbast med boll va? Ska vi säga så. Och Riley är oerhört snabb. Blackstenius 3. Det är min topp 3. Det gäller snabbhet alltså, ingenting annat. Var är klockan? 7 minuter kvar av ordinarie tid. Gunnar Stotti, Anja Mittag. Gunnar Stotti, Riley. Ja, hon lurar Krantz. Riktigt bra, Riley. Sjögran. Tyckas ta hand om den där bollen. När hon inte stack ut över linjen. Där det Samuelsson och en lång boll bort mot Riley. Och Krantz nickar till en hörna. Ja, hon måste göra så för att annars hade det blivit bekymmer för henne där nere. Ja, Riley har tagit initiativ. Bra disposition av Marcus Till att flytta upp henne. Jag tycker att
Hon har tagit sig förbi flera gånger och slagit hyfsat bra inlägg också. Hon har kanske kunnat trycka till bollen lite hårdare, för när hon slår de här lite längre med mycket luft under bollen, som man säger, så är det svårt att göra något konstruktivt av dem där inne. Men hon har varit bra offensivt, Riley. Sjögran igen, förra gången mot Asan till vid första stolpen. Ja, den går mot mål. Och nästa. I mål. Över ribban precis. Larsson och Frein har någonting att prata om. Frein hade någon synpunkt på någonting. Det är 34 personer här, spiken nämnda nu. Det är så många som är här idag. Det är klart inget vi... Ja, vi applåderar de som är här såklart, men de som inte är här, de... Bra läge. Ska ett minus. Riley snår lobba. Oh. Bra räddning av Frein. Ja, Martas passning är bra, ja, också. Ja, det är Marta. Och återigen så snår bollen. Och Dietel var det den här gången. Står och sover. Eller är lite långsam i leveransen av passningen. Och blir av med den. Försöker komma in och få lite bättre vinkel när de ska gå på det här avslutet, men inte tillräckligt bra. Då kommer överlista Frein. Kort eller lång hörna, Mitta går ner. Som Sverige gjorde i Algarve med Lotta Schelin av någon anledning. Stod hon där och väntade, ingenting hände. Man drar på sig en lirare i och för sig. Inlägget kommer mot bortre. Ny hörna, Magdalena Eriksson är på boll. Tove Almqvist ska in i spel. Ut med Stina Blackstenius som har sprungit och jobbat hårt. Riktigt stark 85-86 minuter från Blackstenius. Almqvist är intressant, hon har vi sett en del 19-åringen som också är lagkamrat i det där U19 slaget med Blackstenius. Ja, det är inte riktigt kört igen för Linköping såklart, men det är Mittag och Rosengård här. Hårt inlägg. Men först på där då, Harder, Marta, vad kyligt. Och så Mittag. Ja. Yttersida fram. Harder. Tove Almqvist har plats till höger på mittfältet och Minde blir topp. Tar Blackstenius anfallsposition. Match mot Wolfsburg den 28 spelas här. Borta match första 22. Marta ställer hemma lite Berglund. Marta igen då. Mittag i mitten och så ut med den till Riley. Björkundarstottet tar sig in i straffområdet. Riley utmanar mot Jessica Samuelsson. Lina Nilsson, kaptenen. Sjögran hoppar över. Rödbäcks boll och fram till mitt där. Där kommer Björk Undarstotter och nickar. Men hennes första nick där i ett farligt läge i den här matchen. Kommer att få två stycken tilläggsminuter på den här matchen på Malmö idrottsplats. Nu är vi väl når upp mot 90. Almqvist. Han var på presskonferensen när Kalle Barling tog ut det här laget till Amanga för någon vecka sedan. Och då hyllade han Almqvist. Ut till 3.
Linköpings nummer 30. Vinkar nu, vinner bollen längst ut till höger. Bollen går mot Almqvist också. Oj! Så tyrar Mosovic och Almqvist. Almqvist, hon hoppar in i situationen. Modigt. Ja, får lite ont där, Mosovic. Ja, kan jag förstå. Ja, hon kommer in sent. John Andersson. Andersson skjuter den styrsta där bollen. Till en hörna, va? Ja visst, Linköping får hörna. Nu kommer Frein upp också. Ska Frein sätta dit kvitteringen? Ja, inte så mycket att spara på. Det är klart, måste chansa lite grann. Då tar Jessica Samuelsson platsen längst bak. Där kommer Nicken ovan nära. Riktigt, riktigt nära. Hon har bara springa hem för Frein igen. Ja. Genialt är det. Nu är 2 minuter kvar att spela. Här då läget kanske för Guy Heder med vänster igen och tar den där bollen. Ja, där är man Berglunds händer. Almqvist. Lång, lång boll. Håller den på rätt sida linjen. Ja, det blir inspark av det där. Det här är ju en mycket intressant situation. Ja, det är ju tydligt att den tar på handen. Givetvis. Här ska vi se. Kolla Berglund nu. Skymd också av Gajheter på ja. Den där bilden såklart. Det är inte så lätt att se, men att söker sig mot överarmen. Ja, fast jag tycker inte att det är straff. Hon är en naturlig position. Bollen är väldigt nära. Hon har svårt att hinna ta bort händerna. Om den nu tar på handen, men det såg ut så på reaktionen från Linköping. Armen, axeln. Berglund nickar den här gången. Nu kommer varningen, är det första i matchen. Ja, men det har varit en snäll match. Egentligen har det inte varit så mycket tuffa dueller. Var det några gånger som Mittag har fått tuffa smällar i ryggen, men annars har det varit en relativt snäll match. Ställer Sjögran här. Ja, tiden är ute där, men Rosengård får lägga sin frispark. Det här innebär att, ja, det är inte slut än, men det innebär väl att Rosengård kommer att vinna det här. Rödik. Ska Linköping få möjlighet till. Marianne Gajhede måste slå upp den här bollen långt, långt, långt. Bollen snabbt tillbaka. Ja, vi gratulerar Rosengård till den här finalsegern. Senast var i 2012, då blev det seger mot Göteborg här på Malmö idrottsplats där matchen slutade 2-1. Året före det också en seger mot Örebro. Tappade nästan rösten här. Har jobbat hårt idag. Den matchen slutade också 2-1. Varför vinner Rosengård innan Max kliver in här? Ja, men det gjorde lite justeringar i andra halvlek rent taktiskt tycker jag. Smart drag, flytta in Marta, blir mer delaktig. Det är hon som avgör också tack vare att hon är inne centralt i plan och får möjlighet. Dessutom så täppte de till lite i försvarsspelet genom att dra ner Asante lite och hade bättre kontroll på Linköpings omställningar. Och Linköping orkade inte riktigt komma tillbaka efter att Rosengård gjorde det målet. Ja, mer plus medan jag ställer mig till rätta. Vem vill du hylla mest i Linköping? Ja, i Linköping, jag tycker att de gjorde en bra första halvlek, egentligen kollektivet om man ska titta på. Diatel var ju, fick vi ju se glimtvis hennes styrka just i passningsspelet och att hon är bekväm med bollen, men hon har
lite kvar att önska när det gäller tempot, och det kan man förstå. Jag tycker Guy Hede också gjorde en bra match. Men det är lite trögare de här sista, ja, än så länge, precis, i mars månad. Precis, men de ligger långt framme i de här fysiska testerna, och om de är inne i tävlingssäsong, det kan de inte skylla på att det. Men däremot så kan man vara lite trött och lite sliten efter en Algarve. Ja, vi ska runda så länge härifrån Malmö idrottsplats och lyfta på hatten och förstås för Rosengård som vann den här finalen. Vi är strax tillbaka härifrån också så småningom. Årets allra första titel gick till Rosengård. Intervjuer och prisutdelning kommer om ett litet tag. Hannas analys av matchen förstås. Och så börjar vi ladda upp inför det som komma skall här i TV12, nämligen den skotska ligacupfinalen mellan Celtic och Dundee United. Ja, det här är bilder från Malmö idrottsplats. Kyligt är det. Vi ser Linköping här stå och diskutera och gå igenom matchen. En förlustmatch mot detta Rosengård 1-0. Och det kommer bli Blomström en stund också då förstås för detta Rosengård som har vunnit den här Supercupen 2015. Och för tredje gången alltså. Så målet, ska vi titta på det? Mm. Det blev ju ett mål i den här matchen. Och det är ju hon som har störst, högst marknadsvärde bland alla idrottskvinnor i världen. Marta Vieira da Silva, född 1986, februari månad, det var hon som slog till i den här matchen. Och det var inget dåligt mål heller, hon fick några sådana här lägen också i fighten på IP. Titta här, där smyger hon fram. Ja, här tar hon fart och tar bollen framför Guy Hede, men det här gillar jag med Marta, det är just det här när hon kommer i de här lägena, väldigt sällan som hon missar, hon sätter bollen distinkt i bortre delen och slarvigt från början av Linköping, men också påpassligt. Jag sa inte inblandad i det här också innan att ta ner bollen. Fint att ha kombinationsspel innan den kommer fram till Marta. Ja, som tar lite revansch då efter den där förlusten i Supercupen 2013 med Tyresö mot Kopparberg Göteborg, där matchen spelades på Vallhall idrottsplats i just Göteborg. Vi pratar lite grann om det samtidigt som vi ser målet gärna igen här. Vi pratar lite grann om det och det här med trötthet, och det är väldigt många spelare som har varit iväg. Ja, det är väldigt, det. Alla har i stort sett varit iväg på landslagsuppdrag utom U23 landslagsspelarna. Jag nämnde lite på passiva försvarsspelet där, och Janne Arntorn är en spelare som spelade samtliga minuter där nere i Algarve. Ja. Mm. Det är klart att det är lite, det har slitit en del på dem, men de har inte heller haft möjlighet att vara tillsammans i laget. Jag vet att de hade en bra träning i Rosengård inför den här matchen. Nu kommer de ha en vecka tillsammans och samla ihop sig bägge de här lagen inför Champions League. Det är så viktigt. Men vi vana vid det också, att inte ha något spelare med träningen. Ja, men lite så är det. Men det är ännu viktigare inför tävlingsmatcherna givetvis att kunna få slipa på detaljer. Och det är sånt som kan bli avgörande. Men vi kan väl ändå konstatera här, okay, det är en bit kvar till allsvenskan, men Linköping blir en stor utmaning. Absolut, det tror jag stenhårt på. De är nog nöjda, hyfsat nöjda med prestationen delvis i den här matchen, men ja, de har en hög potential. Vi kniper käften en stund, för snart är det nya bullar. Rosengård har bärgat årets allra första titel, det vill säga Supercupen 2015, efter 1-0 mål av Marta. Hanna, vad säger du om att det var Rosengård som tog det? Ja, de tog kommandot mer i andra halvlek, och där såg man att de tog mer initiativ. Det blev fler spelare som egentligen var delaktiga, och man rördes mer, och man justerade också lite grann för att få bot på Linköping. Hade ju ett bra kontringsspel i första halvlek. Och hon som avgjorde allt till sist, det vill säga Marta, hon finns hos Max Grindahl på plats nere på Malmö IP. Ja, vad tycker du om er insats idag? Jag tycker att vi gjort en bra match. Vi startade väldigt bra. Vi gjort några misstag, så det hände några farliga saker när vi gjort fel passning och sådana saker. Men egentligen tycker jag att det var en väldigt positiv match, och på slut vinner vi, så jag är väldigt glad. Och i första halvlek hade du en mistake och Linköping fick en målchans, och i andra så är det du som tar tag i en mistake från Linköping och sätter den. Vad tänkte du när du fick det där läget?
Ja, men första halvlek jag försöker alltid skapa chans och utmana väldigt mycket som jag brukar göra. Så som vanligt, men när man tappar bollen då blir det lite farligt. De var väldigt snabbt och då hände några saker som man vill inte att det ska göra. Men man måste våga nästan alltid. Det är så. Och det hände på ett positivt sätt i andra halvlek. Nu utgår jag från att ni riktar intresset emot Champions League och matchen mot Wolfsburg. Vad ser du där? Jag ser på ett väldigt bra sätt. Alltså, vi har haft idag en tuff match och det är sån test som behöver man att göra lag klart för en stor match i Champions League. Samtidigt var den första titel i år och det är bra för man känner sig trygg i, hela lag känner sig trygg för att gå vidare och göra på ett bra sätt i hela säsongen. Tack så mycket Marta, Anna och Hanna i en varm studio i huvudstaden. Ja, bilder, lite blåsiga bilder fick vi se där från Malmö IP. Att det är Marta som avgör, vad tycker du om det? Hon är en spelare som avgör i många matcher och det är klart en skön spelare har på sitt lag. Alltså att hon behöver inte så många chanser. Där är det såklart hon bara plockar upp bollen och hon driver den också exakt så att hon ska komma i ett bra avslutsläge med hennes vänsterfot också och sätta den i bortre. Så det gör hon ju riktigt bra. Kan vi säga att det var ett karaktäristiskt Marta-mål? Absolut, det var det ju. Hon är ju riktigt skicklig på att driva där. Hon ser ju också väldigt tidigt att den här passningen är lite lös och att Kai Hede Knudsen inte riktigt är med och det är hon ju där och hugg direkt då. Så det är hon ju bra. Hon är ju alert spelare och sen är hon ju riktigt vass och har otroligt bra avslut. När det handlar om Martas match då och hela matchen som helhet, Malin och Daniel, vad gör ni för reflektioner? Vi kan väl konstatera att det är kul att det är igång och matchen var väl precis så där. Supercupen är väl, är en kalkonturnering, jag vet inte. Det blir ingen nationalsång, jag är lite irriterad över det innan informationen nådde oss att det skulle vara så. Men matchen då Malin, matchen, vad säger du? Hade Linköping varit tillräckligt effektiva så hade de faktiskt kunnat avgjort den här, eller avgjort dem i alla fall. Gjort mål i första halvlek, jag tycker att de var bättre i helheten i första halvlek. Ineffektiva. Jag tror att de har 6-3 i avslut. Malmö, eller Rosengård vinner den här matchen till slut. Höjdpunkten, ska vi titta till det från matchen? Eller ska vi få en prisutdelning först kanske? Det ska väl, de har ju fått sina plaketter där nere. Jag ska inte sveva iväg det, för man vet aldrig vad som händer när det gäller Supercupen. Det kan vi tala om någon annan gång. Ska vi titta till höjdpunkter i matchen? Vi gör det. Och konstaterar då att den slutade med en 1-0-seger och det fanns många möjligheter. De flesta avslut på mål i första, där hade Linköping 4-1. Ja, här är Mindel som får den här möjligheten. Jag tycker Mosevic gjorde en väldigt bra match. Stabil intryck, både i reflexräddningar som hon gjorde vid flertalet tillfällen, men också i luftspelet. Och här är det Mittag som får den enda möjligheten de hade faktiskt i första halvlek om tillräckligt distinkt. Harder försökte med det här skottet och som du säger Mosovic riktigt bra. Och det här händer i början på den andra och det här är den bästa räddningen. Jätteläge på Harder. Och det här är inte enkelt alltså att sträcka ut. Det här brukar många målvakter ha problem med att ta ett steg bakåt och sen ändå hoppa upp och tippa den över. Och egentligen framåt, då var det mest Marta det handlade om i anfallsväg när man pratar om Rosengård. Nu har Gunnar Stottir här, försöker vika in den, där kommer Mittag. Den där räddningen som jag sa att Frejn inte visste om, men hon kom ut bra som du sa. Och så tar vi målet från Marta Vera da Silva. Ja, hon har gjort så där ett antal gånger i sin fotbollskarriär, Marta. När hon rinner igenom på det här smidiga sättet som hon gör. Ja, hon tittar inte upp innan. Hon vet att hon ska lägga den där vid stolpen och Frejn hinner inte dit. Hon står lite felplacerad kan man tycka också. Men hon vet ju att kommer ett avslut så kommer det med vänstern på Marta, det vet vi. Och det kommer alltid fel läge för målvakten i steget på det sättet. Och så här, den sista chansen i matchen, kvitteringschansen i matchen för Linköping och det var januari, men det gick inte. Så att det där 1-0 står sig och Supercup-titeln alltså till detta Rosengård. Det ska bli oerhört spännande att följa det här laget och Linköping i Champions League framöver mot Wolfsburg. Då hoppas på Ramona Backman här till vänster i bild med glasögon där. Med VM-bucklan här också. Det här är VM-bucklan. Vem ska jag få lyfta den där framöver? Och Marta så närmast just nu. Det är alltså landslagsspelaren då. Kan man kanske snabbt räkna ut då. Exakt.
Van de Ven, Holland där som bara tryckte in. Hon gick fram och nuddade den där. Det fick man inte göra. Hon är inte med VM. Så att ja, just det. Det hon får möjligheten då. VM-bucklan är alltså här på plats på Malmö idrottsplats alltså den här dagen. Och det är redan utsålt i finalen. Det är också rätt kul. Nu ska vi lyssna till spelaren från Max. Jajamensan, en succémålvakt får man säga. Hur skulle du beskriva dina insatser i Supercupen? Nej, men det känns bra. Jag får göra en bra match och hålla nollan. Så det känns som en bra start här. Linköping kan man säga skapade fler chanser. Hade du koll hela tiden tycker du? Ja, jag håller i nollan så någon koll borde jag haft. Du, om vi tittar framåt nu då. Champions League och Wolfsburg. Wolfsburg, jag kan inte prata så kallt i det här. Vem ska stå? Är det du eller Tyskland? Vi får se. Vi har två väldigt bra målvakter i truppen och just nu har vi tagit Supercupen i taget och sen får vi se en som står mot Wolfsburg. Vad känner du själv? Visst hade det varit skitkul att få stå i Wolfsburg så absolut att jag hoppas på det, men valet ligger i tränarens händer. Hur slår man dem då? Göra mål och inte släppa in dem. Mer? Nej, men jag tror det kommer handla mycket om försvarsspel för oss och vi har ju tränat mycket på det och tycker det sitter bra så det känns tryggt inför matcherna som kommer här. Tack så mycket. In i värmen och ladda så får vi se vem vi hittar mellan stolparna när Rosengård ska spela. Ska vi ta Anja Mittag nu eller ska vi vänta lite? Vi väntar med Mittag Stockholm så länge. Tack. Ja, det var ju faktiskt ganska så kul att se det. Det var ju verkligen tre aspiranter som stod och spanade på den där bucklan i form av Marta, vi hade Sjögrön och så Anja Mittag. Tyskland, ja, Sverige, Brasilien. Gärna ville röra den. Och vi är förstås spända på att höra Anja Mittag också, vilket vi ska göra om bara en liten stund. Och det blir fler bilder, det blir fler jubelscener förstås. Och så ska vi prata lite Champions League.